Și trebuie să fii Ramia trener sim ho frontio metes turnet. Hidet hop kan hennes höjd över vatten ytan i meter beräknas med formen. Så har vi i är lika med 10 och där är 4 t. Så tar vi 50 och pi till 2. Där t är tiden i sekunden. Bestäm hennes hastighet då är t. Så ska vi titta på a. Vi behöver hastigheten pratar vi om. Så vi behöver i prim. Är lika med 4t. Så det här med 10. Nej, förlåt. Det var väldigt, väldigt fel av mig nu. 4. Så det här med 10t. Den här blir bara 4. Den här blir 10t. Då behöver vi i prim 0,8. Så får vi 4. Så det här med 10. Multiplicerar med 0,8. Då har jag 4 så tar jag med 8 så får jag 4 negativ då meter per sekund. Vad menas den här? Här är plattformen till exempel. Så hoppar man så. Det vill säga Mia är på väg neråt redan därför att det här är den här delen är negativ. Okej. Ska vi titta på B. Vad är frågan? När vänder hon och hur hög är hon då? Och när k är 0. Det är väl så. Så har vi. När k är 0. Så har vi i prim. Ska jag säga. I prim. Fortfarande är 4 så tar jag med 10 t. Och det ska vara 0. Alltså k är 0. Då vänder den. Så 4 så tar jag med 10 t. Är lika med 0. Och där har vi båda element 10 t. Så har vi 4 är lika med den här är 0. 10 t. Dividerar vi båda element 10. Dividerar med 10. T är med 2. Med 2 femtedelar. Det är 0,4. Det vill säga när tiden är 0,4 sekunder. Då. Har nått. När vänder hon. Och det är 0,4 sekunder. Och hur hög är hon då? Så ska vi titta på y. Är lika med. 10. Och där är 4. Multiplicerar 0,4. Ja, det var t. Den här är 0,4. Så tar jag med 5. Multiplicerar 0,4. Och skit till 2. Så har vi 10. Är där med 1,6. Så tar jag med 0,16 gånger 5. Nej, det är sent på kvällen då, så jag använder min räknare. Oops, låt. Det var viss ljud på min 5 multiplicerar 0,4 och skit till 2. 0,8. 0,8. Så har vi 10 är där med 1,6 så tar jag med. Oops. Ni ser den där. Ni tar prenumerant. 0,8. Ja. Jag tackar att någon prenumererar. 10,8 meter var hon då. Och sen C skulle vi titta på också. Man säger angelhastigheten då hon slår i vattnet. Ja, det ska vi väl titta. Vad betyder den? Det vet inte jag. Alltså y är lika med 0. Det var den som vi skulle titta. Så vi får först räkna vad är. Och jag kanske gör det på andra sidan här då. Jag har i är lika med 10 och där är 4t. Så där är med 5t och på till 2. Och i prim är 4 så där är med 10t. Men den som vi skulle göra är att vi ska räkna när i är lika med 0. Alltså den har nått vatten. Därför att i är höjden över vattenytan. Så när
Hon har precis nått vattenytan, så det är y är 0. Så det är 10, och där är 4, 10, så det är 5, 10 upp till 2. Och det här är andragradsfunktion. Så vi kan använda, nej inte funktion, ekvation. Vi kan använda PQ-formel, så dividerar jag båda led med negativ 5, så har jag 2. Jag säger t, den här nu då, och sen subtraherar 0,8, 4 femtedelar 0,8 t, subtraherar med 2. T upphöjt till 2 där. Nu är jag redo. T är lika med negativ, så får jag negativ 0,8, dividerar med 2, plus minus roten ur negativ 0,8, dividerar med 2, i kvadrat, subtraherar med negativ 2. Så får jag, blir den här nu då. Så får jag 0,4, plus minus, 0,4 upphöjt till 2, blir det 0,16, addera med 2. Så har vi 0,4, addera med, subtraherar med, roten ur 2,16. Det är ett, eller? Jo, det måste vara 1,45, står det här. Så när t är, vi är mest intresserade när t är 1,85 sekunder. Vad säger facitet? Just det, kan du titta alla som vi har gjort. I A ser de negativ 4 meter per sekund. Ja, hon är på väg ner. B, vad fick vi där? 10,8. Det fick vi också, eller 11 har de skrivit, och 14, haha, kanske det var fel. Oj, det var fel av mig. 14,7. Hon slår i vattnet, aha, men det är T, ja förlåt, jag är inte klart än. Vad är frågan? Ange hastigheten, ja jag har tagit bara tiden. Nu är hastigheten nu. Så Y prim när det är 1,85. Jag är bara intresserad på positiva där nu då. Sekundär så har jag 4, subtraherar med 10, multiplicerar med 1,85. Så har jag 4, subtraherar med 10, multiplicerar med 1,85. Och det får jag negativ 14,5 meter per sekund. Är det den som de fick också? De fick 14,7. Ouch. Varför det? Jo, nej, 47 ska det vara där. Det är den som jag gjorde fel. Förlåt. 47 ska det vara där. Där. Så, 87 ska det vara där nu. 1,4696 naturligtvis 47. Och blir det 4 subtraherar med 10 multiplicerar med 1,87. Nu fick jag det. Den som de vill ha i svaret. 7. Ja, jag har gjort lite fel där. C. Det här är C. Det negativet menar de igen att hon är på väg där då, så.